Nu börjar kvällsöppet. Välkomna. Seger för Hells Angels i hovrätten. Är det ett hot mot rättssäkerheten att vittnena skräms till tystnad? Telefonnummer istället för personnummer. I framtiden är du ingenting utan Nalle. Är Lejonkungen rasistisk? Striden rasar på panassen om Disneys senaste saga. Kvällsöppet tisdag med Erik Blix. Så ja. Ja, där hade ni några av huvudämnena i Kvällsöppet direkt från Göteborg ikväll. Hjärtligt välkomna. Men vi börjar en annan del av nyhetsflödet och debatten. Vi lever ju på något sätt i de okonventionella metodernas tidevarv, känner jag. Det var ju sådana okonventionella metoder som gav den sparkade rikskriminalchefen Tommy Lindström en sorts upprättelse härom veckan när Picasso slutligen hittade hem till Moderna museet i Stockholm. Ja, okonventionellt, det betyder alltså i det här sammanhanget att fallet överhuvudtaget blir löst. Nu har Tommy Lindström fått lite blodad tand och gick häromdagen ut i pressen och deklarerade att han också kan lösa Palmemordet. Vad jag undrar nu, det är om han därmed ska räknas in bland de privatspanare som med jämna mellanrum lägger fram nya teorier i olika tv-program eller om han ska räknas som polis. Vi på Kvällsöppet tycker kanske att det vore på tiden att Tommy redde upp det här. Särskilt med tanke på att det numera är bara i stort sett Tommy själv, drottning Silvia och kanske Jan Guillou som ännu inte är misstänkta för mordet. Vi föreslår också att Tommy Lindström tar sig an följande olösta kriminalgåtor. Jack the Ripper. Karl den tolfte. Mordet på Bockstensmannen. Det försvunna Atlantis, ett annat förslag. Och för min egen del också hur sjutton det kan komma sig att den ena strumpan alltid försvinner när man tvättar. Kvällsöppet går vidare. En decemberkväll besöker ett ungt par en rockklubb i Malmö, december 1993. Klubben är glest besökt och kvällen är lugn fram till dess att paret går. Vid rockinlämningen blir mannen till synes helt oprovocerat nedslagen. För polisen berättar paret sedan sitt vittnesmål som nu bara inte hade betydelse för dem själva utan för hela rättssamhället eller för demokratin. De berättar vad som har hänt för att sedan ta tillbaka allting och gå under jorden. De säger upp sig från sina jobb och är försvunna sedan den 3 januari i fjol. November 1994, en 26-årig intern blir ihjälslagen inne på Bergaanstalten i Helsingborg. Mordet tros vara en hämnd från ett rivaliserande MC-gäng. 5 december i fjol. Vicepresidenten i Hells Angels, Thomas Möller, döms mot sitt nekande av Malmö tingsrätt till 2 års fängelse för grov misshandel. Hovrätten sänker påföljden till 10 månaders fängelse i sin dom som offentliggjordes idag tisdag. 5 personer, inklusive offret, pekar ut en annan man än den dömde. Men varken tingsrätten eller hovrätten fäster något avseende vid de vittnesmålen. Istället riskerar vittnena åtal för mened. Och igår gick länspolismästaren i Malmö ut och krävde 5 miljoner extra för att kunna prioritera MC-brottsligheten. Misstänks MC-medlemmar för ett brott ska vittnen snabbt kunna höras. Polisen är annars rädd att vittnena tystas eller tystnar av sig själva. Där har ni bakgrunden till vår diskussion. Och jag vänder mig direkt till Janne Josefsson, journalist, tv-journalist, frilansjournalist. Mot den här bakgrunden, kan du berätta vad som hände dig när du själv ville skildra motorcykelgängens verksamhet och Hells Angels i synnerhet? Ja, det var alltså i början av 90-talet där man kunde se att Hells Angels var på väg in i Sverige. Och vi visste då att den här gruppen
strax utanför Malmö, Dirty Draggers, ville bli medlemmar i Hells Angels. Så närmast var då i Danmark, och vi visste att i gängbråken där har det varit upp till 12 mord. Och vi fick också kontakt med de danska Hells Angels, var där och filmade dem. Medan det här gänget i Sverige inte ville ha med oss att göra. Och vi åkte förbi den här gamla, det här gamla danspalatset i Djurslöv för att ta en bild, bara en exteriörbild som vi säger. Och det här är ett rätt märkligt, det är som en befästning, en vallgrav, taggtråd, tv-övervakat, tyska hundar, beväpnade vakter. Och efter en stund när vi åkte förbi där, 150 meter, så blev vi alltså överfallna av dem. Och de tilltvingade sig filmerna av oss. Då hade de här rånarluvorna på sig också. Du är helt säker på att det var medlemmar av Hells Angels trots att de hade luvor på sig? Ja, den ena hade inte det. En av dem hade luva. Och jag är säker på att det var medlemmar i den här gruppen, ja. Mm. Efter det här sen då, har du blivit hotad också? Nej, inte efter, utan det var ju samband med detta. Att om det inte var rätt film så visste de ju var jag bodde och allting. Så att, det var otäckt, men det handlade om att... Vi kan inte leva i ett samhälle där man täpper till truten även på oss journalister. Och det är lätt att säga, ja, det var otäckt och jag var rädd. Och, jag menar, det är inte läge för att stå och prata om att vi lever i en demokrati, det är yttrandefrihet och sånt här. Utan där var det råstyrka och det var som en kommandoräd kan man kalla det. Mm. Jag berättade här inledningsvis om Thomas Möller som alltså idag fick sin dom i hovrätten. Och skillnaden jämfört med tingsrättens dom förut blev alltså en straffsänkning från 2 års fängelse som tingsrätten dömde till nu 10 månaders fängelse. Thomas, du är med oss direkt i en studio i Malmö. Hoppas du hör mig ordentligt. Jag hörs bra. Folk är rädda för Hells Angels och känner sig hotade utav dem. Vad har du för kommentar till det? Ja, kommentaren till det är mycket vad massmedia har piskat upp en stämning emot oss för... Gamla grejer som har hänt typ i Danmark och i vad som har hänt i USA och i Sverige har det inte hänt något konkret som skulle kunna vara något större som folk skulle bli möjligtvis rädda för oss över eller vad man nu ska säga. Sitter Janne Josefsson här och ljuger för oss? Ja, den journalistiken han bedriver den är ju kraftigt missvisande ju för det han sitter här och påstår att det skulle vara medlemmar från Hells Angels, det har han inget befog för att säga överhuvudtaget. Har han några klara bevis så lägg fram dem då och sitter och svamlar en massa vrövel här som inte betyder ett skit egentligen alltså. Men du har idag fått en dom, 10 månaders fängelse för misshandel. Är det inte ett belägg för att du inte är Guds bästa barn då? Det kan man säga, men jag har blivit dömd för en händelse som jag inte har någonting med att göra. Jag ska ha misshandlat en mycket god vän till mig och det finns så mycket bevis för att inte jag är inblandad i den situationen och att... Som de lägger fram att det skulle vara vittne som var hotade, diverse annat. Lägg fram ett bevis för det. De vittnen som skulle komma dit har kommit dit och sagt exakt vad de skulle säga enligt polisförhören. Och men poängen i det här sammanhanget är ju att människor är rädda och kanske inte vågar säga det de borde säga. Ja, men de har ju sagt precis vad de har sagt i polisförhören i rättegången. Då kan det inte vara någonting. Skulle det komma fram mer i rättegången än under de första polisförhören så borde det vara riktigt mycket mer lögn än vad det redan har varit ju. Men det är ju så att var en Hells Angels drar fram i världen, och det vet ju du Thomas Möller, så sker det ihop med terror, hot, våld, misshandel, knark och till och med mord. Eller hur? Är det inte så? Ja, men vad har du fått det ifrån? Vad har du fått belägg för det? Lägg fram de klara bevisen istället. Ja, vad du läser i dina kollegors tidningar från andra sidan, från USA och diverse annat, vad är det för bevis? Det är inga bevis. Jo, men sitter de inte i fängelse de flesta i Danmark? Sitter i fängelse de flesta där. Där sitter det 10% i ledning. Du vet inte vad du talar om. Nej, men har det inte varit 12 mord? Jo, men det har väl inte, alltså, det har väl inte hela klubben blivit inte drabbad för att det är någon som har gjort ett mord. Du kan inte sätta hela klubben som kriminella för det. Men Thomas, är inte det ett stort problem för hela Hells Angels som organisation att det ändå är så många som faktiskt blir dömda för kriminell verksamhet? Mord talar vi om här också. Ja, det är ju inte positivt, men alltså, som det var i den situationen i Danmark för 10 år sedan så var det inget val. Jag har talat med mina danska bröder om just den här händelsen och där fanns inget annat att göra. Så de gick för långt, de hotade familjer och där blev folk skjutna från båda sidor. Och jag kan inte uttala mig om deras problem för 10 år sedan för då var jag inte själv Hells Angels, så det får du diskutera djupare med de berörda personerna. Något sånt har du aldrig gjort och kommer aldrig göra? Den frågan kan inte ställas på det viset. Du vet aldrig vad du gör i en situation där du blir hotad eller kanske angripen. Det vet man inte för man hamnar i situationen. Menar du att du själv blir hotad och angripen? Nej, men om jag skulle bli det så vet jag inte hur jag ska handla. Kanske från det händer mig, va? Mm.
Men när vi talade inför det här programmet så sa du ju det själv, att du är inte Guds bästa barn. Det smäller till ibland. Ja, det har ju, alltså man blir ju äldre va, och vad som har hänt när man gick i skolan och diverse annat, det är helt oväsentligt nu, för nu är vi hälsoende så vi jobbar efter det och vill vara i fred och köra med våra motorcyklar och kunna bedriva den verksamheten som vi tycker om. Det är en livsstil vi har och vi vill leva detta livet. Jag kan väl bara säga då när vi börjar kartlägga det här, där vi ringde upp vill jag säga, alltså det är ju också så att det går en väldig rundgång. Många journalister skriver om det här och de lägger till och drar ifrån och sånt här. Vi ville komma till basic facts, vad gick och påstå. Vi ringde nästan samtliga MC-klubbar i det här landet. Och jag har pratat själv med många som är alltså hotade av det här gänget. Vuxna, stabila karlar som de var livrädda. Så de blev uppringda av Hells Angels eller hade hamnat på besök. Jag pratade till och med de som hade blivit misshandlade, men de vågade inte gå till polisen. Det är ju det som är pointen med detta. Det är ju den här nya kriminaliteten som vi får in här i Sverige och som vi har i Sverige idag. Bland annat via Hells Angels. Siv Persson, du sitter i justitieutskottet och du har själv blivit hotad. Ja. Berätta. Jag uttalade mig i december månad i Sydsvenskan att man måste se till att strypa möjligheterna för de outlaw motorcykelgängen. Alltså de motorcykelgängen som har bestämt sig för att ställa sig utanför lagen. Att vi då måste se till att de inte får så mycket illegala inkomster. Det är det som då gör att de försörjer sig så bra. Och samma dag som den här artikeln stod så var det en yngling som ringde hem till vår bostadstelefon och sa att inga fler sådana artiklar, för då sparkar vi in knäskålarna och våldtar henne. Kan du veta att det var Hells Angels? Ja, Thomas Möller. Du vet precis lika väl som jag att 85-90% av medlemmarna inom Hells Angels är dömda för någon form av brott. Det är officiella fakta, Thomas. Ja, det är inga tidningsartiklar. Låt mig prata färdigt. Det är också så att i augusti och september månad i fjol, genom samarbete mellan Kanada och England, så tog man flera hundra kilo kokain. Det är också officiella fakta. Inblandade där är också Hells Angels. Jag råkar bo i den delen av Skåne där det är veritabelt krig emellan Bandidos och Hells Angels. Kan du med bästa vilja i världen påstå att det är vanligt vettigt umgänge att man beskjuter varandra och att man lägger bilbomber till varandra? Och de två krigen som var där, det är januari månad, hittade man över 100 tomhylsor och man använde sig av olika sorters vapen. Inte ett endaste vittne vågar ställa upp. Någon månad senare var det krig på en illegal nattklubb. Och där har vi bevis för att både Bandidos och Hells Angels var inblandade och en person blev mördad. Inte ens där, trots att det var ett 50-tal vittnen, fick man någon att ställa upp. Fakta talar för sig själv, Thomas Möller. Låt nu Thomas Möller kommentera dessa fakta då. Ja, det var mycket vrövel på en gång från en sån expert som Siv Persson. Det är det värsta jag har hört detta. För det första så finns det inget krig mellan Hells Angels och Bandidos. Överhuvudtaget inte. Så du får lägga fram några konkreta bevis för det vrövelet du sitter och snackar om. Du vet ju överhuvudtaget inte vad du talar om. Och att det skulle vara gripen kokain i Kanada för flera. Vem är dömd för det? Lägg fram någonting. Att det figurerar Hells Angels namn i pressen. Det gör det lika starkt som det gör här inom alla områden. Men bevisen, ta fram dem istället. Vi kanske ska lämna det med bevisföringen och tala om det här som ett hot mot rättssäkerheten. Tycker du att det här är ett hot mot rättssäkerheten? Ja, det är mycket allvarligt. På vilket sätt är det då? Jo, därför att för att vi ska kunna få rättegångar så förutsätter det att vi har vittnen som vågar ställa upp. I de två svåra fallen i Helsingborg, där var man så framgångsrik i sin hotverksamhet så man fick inte så många vittnen, inte någon att ställa upp, så det blev inga rättegångar. Och det är ju ett grundskott mot rättssamhället. Ser inte du någon fara i det här då, Thomas Möller? Jag måste ju fråga dig, om du nu är ren som snö och Hells Angels i Malmö i Sverige också är det. Är det inte väldigt viktigt att ni i så fall gick ut och kraftigt tog avstånd eller gjorde någonting åt saken? Ja, detta här som läggs fram från den här personens sida nu, det är så rent beklämmande att höra. Den som har satt rättssäkerheten ur spel här den sista tiden och syftar jag kanske mycket på min egen rättegång. Det är gjort från en viss åklagare i Malmö som det har slagit kraftigt runt i huvudet på, va?
Och där, alltså han ska företräda folket och föra folkets talan. Istället gör han den till en personlig grej och förföljer Hells Angels. Jag tilltalades knappt med mitt namn den sista tiden, utan det var rättegången mellan en viss åklagare, Bengt Dahlbom, och Hells Angels. Det är alltså ni som är förföljda, inte några vittnen eller folk som är skrämda till tystnad? Vi kan ta den här förföljelsen vi har, för vi vet ju vad vi själv sysslar med och vad vi själv håller på med. Och att det sen kommer en sån här expert som den här Siv Persson, det är ju alltså helt skrämmande att bara höra på det. Tror du att Siv och Janne Josefsson sitter och ljuger här? Nej, men jag vet ju vad vi själv sysslar med. Och det, de har inte, om de kan komma med något konkret bevis, så kom fram med det. Sitt inte och håll på med ett jävla skit. Bara. Men det är ju det som är, det är ju detta som är så grymt. Och man vet, och jag har ju blivit överfallen av det här gänget. Jag vet ju det här och de beslag. Vad finns bevisen för det? Nej, det, ni tar ju filmen. Hur ska man kunna ha bevis då, va? Sen, jag måste säga det, att det är klart att Hells Angels, de vill syssla med de här kriminella grejerna. De har inga politiska motiv. Men de får, det får politiska konsekvenser. Som vi är på väg att polisen vill ha mera större befogenheter. Och det är beklämmande, för det är på vägen in i ett slags totalitärt samhälle. Det tror fasen att man ska bedöma de här i rättegångar och bevisen ska fram, självklart. Men när vi som journalister och kritiskt granskar, gör intervjuer med folk, då vågar man inte ställa upp. Varför ställer ni inte upp när vi skulle granska idag? Igen, hur skulle du göra den här granskningen? Jag kommer så väl ihåg de aktuella tillfällena där. Men varför där ställer ni inte upp? Varför vågar ni inte då? Nej, det du snackar om, vågar jag sitta och konfronteras med dig nu. Kom fram med dina fakta och dina bevis som du sa du har. Det enda du har, du sitter där med ditt glas vatten och vet inte vad du ska göra. Lägg fram bevis istället. Detta är ju förmodligen en tämligen fruktlös diskussion. Men du var inne på någonting. Tack så mycket, Thomas, för att du ställde upp och kommenterade det här. En avslutningskommentar från Siv innan vi går vidare. Jag vill fråga dig, Thomas. Ni inom Hells Angels har ju medvetet bestämt er för att ställa er utanför lagen. Vad innebär det för dig? Kort då, Thomas. Ja, alltså Sveriges rikets lag måste ju gälla likadant för mig som för alla andra, men det ska vara likhet inför lag, och jag anser inte att jag blev dömd, alltså likhet inför lag gentemot om du hade suttit inne för det jag har suttit för. Tack så mycket, Thomas. Vi ska tala med biträdande länspolismästare i Malmö, Gustav Andersson. Vi hörde ju här att polisen har begärt pengar för att kunna gå in och ta hand om och fråga ut vittnen och säkerställa vittnesmål tidigare. Gustav, är du med oss? Ja, jag är med här. Vad säger du när du hör den här diskussionen? Alltså misstanken om brott gör att ni nu ska syna MC-klubbarna. Finns det inte en risk att blotta misstanken om brott och en tidig insyn i det här kan uppfattas som trakasseri precis på det sätt som Thomas Möller argumenterar för det? Nej, i den ordning som har gått ut så pratar vi inte alls om trakasserier, utan vi talar om en undersökning av dem som vi vet sedan tidigare kriminella, och att vi alltså följer deras göranden och låtan. Men låt mig säga här, när jag hör den här debatten så blir jag ganska förvånad över att man från Hells Angels sida då deklarerar att man har likhet inför lagen. En lag som man då tar avstånd ifrån. Och det är inte bara lagen som man tar avstånd ifrån, utan det är också så att man tar avstånd ifrån hela samhället. Man har ju sådana uttryck som till exempel outlaw forever, forever outlaw. Man skriver till varann, och även när man hotar så skriver man fuck the law. Inte det man, bara slogans då? Förlåt? Inte det bara slogans? Nej, då? Detta är sanning bakom detta. Om man säger till exempel fuck the world, man tar avstånd från samhället och vad det innebär. Men och finns det inte ändå en risk i att när man går in, som Janne Josefsson var inne på här också, att man gör en lagändring eller försöker göra en tillämpningsändring speciellt för att gå in och syna en speciell grupp, att det också kan få allvarligare konsekvenser i förlängningen? Nej, så vitt jag vet så är det inte frågan om att man ska vidta speciella åtgärder mot en viss grupp. Utan vad man ser över, det är vittnesskydd. Och vidare om det finns övriga åtgärder så, där man kan säkra den bevisning som man behöver i en del brottmålsfall. Det är inte alls frågan om att någon radikal förändring utav möjligheten att komma åt just en viss grupp, till exempel Hells Angels och Bandidos. Tack så mycket, Gustav Andersson, tack Janne Josefsson, tack Siv och tack Thomas Möller i Malmö. Där får kvällsöppet avsluta den diskussionen, och vi ska strax gå vidare och tala om mobiltelefoner. Men det pågår ju en minkdebatt i det här landet också. När det nu har visat sig att försvaret jagat minkar och inte ubåtar, så borde bensinskatten sänkas med 25 öre, tycker Motormännens riksförbund i ett telegram som kommit in här idag. Organisationen hänvisar nu till att riksdagen höjde bensinskatten 1987. Med bortemot 24 öre liter för att ge mer pengar till försvaret. Motormännen påpekar att den här ubåtsjaktskatten
från 87 fortfarande inbakad i bensinskatten och vill alltså ha bensinskatten sänkt med 25 öre. Det är logiken i det hela. Kenneth Winsborg, utredningschef på Motormännens Riksförbund, tycker att om staten behöver pengar så måste skatterna tas in på ett mer rättvist sätt. Varför inte införa en lyxskatt på minkpälsar är Kenneth Winsborgs förslag. Kvällsöppet har ett annat förslag. Om det nu har pågått en ubåtsjakt i 2 års tid så bör ju ett stort antal minkar ha drabbats av sjunkbomberna. Förmodligen är hela skärgården full av döda minkar. För att tillfredsställa Motormännens Riksförbund så föreslår vi helt enkelt samla in de här minkar och låt motormännen göra rattmuffar av allihopa. De blir bara fler och fler de som har mobiltelefon. Mobiltelefonin är framtiden. Och i Sverige är det snart 1,5 miljon eller var sjunde svensk. Därmed är vi världsbäst på mobiltelefoner. Men nalleanvändarna fortsätter att öka i antal. Och nu väntar explosionen. En optimistisk bransch räknar med att om 5 år har 9 av 10 personer en mobiltelefon. Under förra året slogs alla prognoser. I ett nallekrig mellan de 3 operatörerna Telia, Comviq och Europolitan subventionerades priset på telefonerna så mycket att affärerna kunde sälja telefoner för under 100-lappen. Och det handlar alltså om telefoner som annars kostar uppemot 10 000 kronor. Det var många som hann köpa medan priserna var låga. Bara under januari månad blev det 3 000 nya abonnenter om dagen. Men hur reagerar då telefonköparna när den första räkningen dimper ner och man dessutom upptäcker att vissa abonnemangsavtal löper på helår och inte kan sägas upp dessförinnan? En trolig utveckling är kanske att samtalspriset går ner kraftigt under de kommande 2 åren. Ett nytt priskrig kanske. Men finns det ju andra farhågor när det gäller mobiltelefoner. En del forskare hävdar att de är direkt farliga, kan ge oss fysiska men. Några vittnar om blindhet. Någon forskare har sagt att en mobiltelefon i princip bara är en liten mikrovågsugn och att man under vissa givna förutsättningar, mycket extrema sådana, skulle kunna ta en sån här gammal NMT 450. När den går på full effekt och på ett visst avstånd från en vanlig vättebulle som är lite kladdig i mitten så skulle man i princip kunna lägga den 15 minuter framför bullen och därmed få bullen färdigbakad och fin. Vi lämnar den diskussionen därhän, tycker jag, och går istället vidare på framtiden. Vi har med oss i kvällsöppet nu Östen Mäkitalo. Du jobbar på Telia Research. Och det betyder väl forskning och utveckling eller någonting sånt, antar jag. Du kallas Einstein utan dina kollegor har hört sägas. Stämmer det? Ja, det vet jag ändå. Ja, det är Telias forsknings- och utvecklingsbolag. Hur ser nu framtidens telefon ut? För det finns ju alltså... Titta, här har vi bullen också. Den har kommit in. Jag ska då bara innan vi pratar om det här slå på telefonen. Den ska gå på full effekt också, så jag får väl slå ett kortnummer här och ringa upp. Och så får vi se om den här bullen blir in och varm. Nu har jag inte exakt rätt förutsättningar här, men dessutom så fick jag ingen kontakt. Men det kanske fungerar i alla fall så småningom. Du, hur ser framtidens telefon ut? Ja, för första så är det ju så här att människor har ju behov av att prata med varandra. Mm. Och även om man inte råkar vara på samma plats. Tidigare så har det skett via tråd då när man... på avstånd och numera så är det möjligt att till och med plocka bort tråden och det är egentligen ett normalt grundläggande behov som tillgodoses. Att det sen sker trådlöst är egentligen ingenting speciellt annorlunda eller nytt. Och jag tror att man kan avdramatisera lite grann med det här med nallen. Men hur ser framtidens telefon ut? Nu är vi ju så vana vid de här nallarna. Det framtidens finns ju alla möjliga varianter. Telefon ser ut ungefär på det sättet som de här nallarna gör. Några saker som kommer att inträffa det är att knappsatsen förmodligen försvinner. Man kan tala om för telefonen vart man vill ringa eller vem man vill komma i kontakt med. Ja, tala om rent verbalt alltså. Ja. Prata med den. Ja, just. Så man kan inte bara prata med den man ska prata med, man kan prata med sin nalle också. Nej, det är så att, ja just det. Telefonen har ju då ett antal datorer. Ja. Och samtalen numera kopplas upp på det sättet så att man instruerar telefonen vad den ska göra och sen tar telefonen och kopplar upp sig via nätet till den. Tycker du att det är fullständigt naturligt att ha mobiltelefon? Ja, det tycker jag. Det är en bra apparat. Ja.
Bengt Arne Wedin finns med oss på en länk. Du är framtidsforskare. Du har sagt att telefonnumren kan bli framtidens personnummer. Vad menar du då? Ja, de följer med oss genom hela livet och nätet håller reda på var vi finns, så vi identifierar det med hjälp av vårt telefonnummer. Problemet kan ju vara om vi vill gömma oss någonstans. Mm. Och det kan vi inte göra då? Vi får väl stänga av telefonen. Det kommer att vara möjligt att stänga av den alltså i fortsättningen. Kanske jag ska fråga Östen Mäcketal. Ja, det är så är det med de här i alla fall. Så jag tror inte den funktionen försvinner. Det går ju att plocka bort batteriet annars. Ja, 9 av 10 personer kommer att ha mobiltelefoner i framtiden, sägs det. En prognos. Det tycker jag låter helt sanslöst. Det är väl bara små bebisar och gamlingar som inte orkar hålla dem, som inte kan ha. Ja, jag tror att man ska inte ta tolka det här 9 av 10 så bokstavligt, utan det är frågan om 9 av 10 som egentligen vill ha det, för att alla kommer aldrig att vilja ha det. Man kan exempelvis jämföra med kalkylatorer. Men branschen hoppas väl väldigt mycket? Det finns ju massor av pengar att tjäna här. Ni hoppas verkligen att det ska bli 9 av 10? Ja, 9 av 10 eller någonting däråt. Det är väl så här att vi har kanske en befolkning på 6 miljoner som egentligen kan något sätt använda telefonerna. Och det kanske blir 9 av 10 av de 6 miljonerna. Ja, men den här utvecklingen då, när nu 9 av 10 har telefoner, kommer ni att priskriga med abonnemangskostnaderna, då blir det så? Ja, i och med att det blir fler så är det möjligt också att dra ner abonnemangskostnader, men inte det bara det, utan samtalskostnader också. Bengt-Arne Wedin, blir det både billigare att ringa med mobiltelefon och kanske helt onödigt med trådbundna telefoner i framtiden? Det blir på sätt och vis onödigt, men man kommer att göra det som är billigast, enklast och bäst, och vi kommer inte alltid att kunna se vilka delar utav transporten, utav samtalet eller kanske till och med i en framtid bilder och fax som går ifrån nallen då över en del över etern, en del över ett nät och så vidare. Mm. Horatius har vi med oss i studion också. Du är filosof, precis som din forntida namne. Mm. Mm. När du hör det här resonemanget med allt fler mobiltelefoner, hur reagerar du då? Tycker du att det här är en bra positiv utveckling för mänskligheten? Min reaktion är beklämdhet för första. Varför det? Ja, du sa ordet utveckling. Mm. Det intresserar mig väldigt mycket. Vad är utveckling? Handlar det om maskiner enbart eller handlar det på något sätt om människa? Den frågan tycks vi aldrig ha tid för att sätta oss ner och reda ut. För mig är utveckling och framsteg 2 helt olika saker. Utveckling handlar om människor, framsteg handlar om såna här saker. Så att det här, vad vi pratar om nu, mobiltelefoner, har absolut ingenting med utveckling att göra. Mänsklig utveckling menar du då? Mänsklig utveckling. Varför inte det? Är det inte bra? För det oss inte närmare varandra? Det ger oss en illusion av närhet. Telia hade en reklamkampanj för sina telefonkort. Och då stod det så här: ett sätt att mötas. Jag menar, man behöver inte tänka så länge för att komma på att telefonera, det är ett sätt att slippa mötas. Vi har till exempel tittare som tittar på den här debatten. De har en känsla av närhet till oss. Men vad de tittar på, det är ju en televisionsapparat. Vi får skilja på närhet och känslan av närhet. Jag tror det var Magritte som gjorde den här tavlan med en pipa och sen texten, det här är ingen pipa. Nej, för vad är det? Det är en tavla. Det är naturligtvis ingen pipa. Men är inte det här ett ganska flummigt resonemang? Nej. Tror du inte att de flesta människor ändå tycker att det är väldigt praktiskt och bra med en mobiltelefon? Man kan komma i kontakt med varandra väldigt snabbt. Och... Ja. Praktiskt är det. Och praktisk är en av våra stora ideal, det är en av våra gudar. Allt som är praktiskt är bra, allt som är opraktiskt är dåligt. Men då har man inte tänkt speciellt långt, menar jag. Vad skulle det vara bra för bra med någonting som är opraktiskt, till exempel? Det skulle kanske kunna utveckla vår karaktär. Hur då? Kan du ge ett praktiskt exempel? Ja, det kan jag. Jag tycker alltid det är så fascinerande när strömmen går. För att då faller en av de här huvudbitarna av vår rekvisita bort, nämligen elektriciteten. Den har inte vi, den har vi haft i kanske 100 år allt som allt. Och vi har glömt hur man lever utan den. När en sådan rekvisita faller bort så får vi falla tillbaka på oss själva. Man märker att närheten, den riktiga närheten mellan människor ökar när
sådana här rekvisitor som telefoner, elektricitet, television försvinner. Du menar att det här både förslavar och förslappar oss? Att vi hänger upp det här skapar, mer och mer på mobiltelefoner? Det här skapar inte närhet, det här skapar avstånd och känslan av närhet. Så det är väldigt förrädiskt. Vad säger nu en framtidsforskare om det här, Bengt-Arne Wedin? Har du funderat på de här aspekterna på framtiden? Oh ja, och det är många andra som har gjort och som har studerat det också. Och det som Horatio säger stämmer för en del och till en del och är alldeles fel för somliga människor och då också till en del. Det finns människor som då har utvecklat den här närheten och som sen kan upprätthålla den med olika typer av distanshjälpmedel. De måste nog träffas ibland också. Men är det inte så att vi jämställer eller kör likhetstecken mellan tekniska framsteg och utveckling numera? Alldeles oavsett vad det är frågan om. Inte minst för att det går att sälja. Och det ska vi nog akta oss för. Och vi ska ställa de frågetecken som Horatius gör. Men vi ska också vara medvetna om att för olika människor så passar olika kommunikationsvägar väldigt olika, så att de som är privilegierade utav ett nära samtal eller de som kan göra sig hörda i det kanske blir hörda på ett annat sätt och mycket bättre i en annan kommunikationsform. Nu vet vi ju faktiskt inte hur det går. När jag känner på min bulle här så kan jag konstatera att den har inte förändrats särskilt mycket, men det finns ju då fortfarande svenskar som inte har mobiltelefon. Jag har två, det ska jag erkänna. Men det är fortfarande alltså var sjunde person i Sverige som har en mobiltelefon. Därmed är vi världsbäst. Det finns digniteter här i samhället som medvetet har valt att avstå från sin mobiltelefon. Så det är inte en sån som du talar i nu då, Mona Sahlin, vice statsminister. Nej, nu är det en sån här med sladd i. Det är det, ja. Ja. Varför vill inte du ha mobiltelefon? Jo, jag har mobiltelefon, men jag måste säga att jag börjar upptäcka att det är oerhört skönt att stänga av den ibland och inte kunna vara nådd jämt. För jag tycker man... Telefonen som borde kunna vara en avlastning tycker jag håller på att stressa ihjäl många människor. Nu kan man se människor som springer efter bussen samtidigt pratande i en sån här nalle. Är man på Arlanda och går in på toaletten så har man folk sitter inne på toaletten och pratar i sin mobiltelefon. En kompis berättar om sin man som var handla och inte hitta honungsburken. Då ringer han på mobiltelefonen hem och frågar henne vilken hylla står honungsburken på. Det blir liksom, ja, det är precis som vi måste använda nu varenda sekund när vi ändå har den där nallen. Så du springer och tjuvlyssnar på toaletterna på Arlanda, det tycker jag var intressant. Ja, det är en väldigt spännande samtal. Nej, men det har blivit en statusgrej att har man en nalle då måste man använda den. Och du blir liksom stressad till slut av när den inte ringer. Ja, det är lite av det Horatio funderar över, tycker jag. Det låter som du har haft abstinensbesvär innan du bestämde dig för att faktiskt avstå från att ha telefonen påslagen. Ja, nu är jag i och för sig lite fusksituation då. För att jag går alltid och blir nådd ändå, och man har ofta andra med sig som då kan bli nådda. Men jag måste säga att jag blir bara mer och mer stressad av de här pipsignalerna hela tiden. Utan att vara teknikhatare, för det är spännande teknik. Men stressar vi inte ihjäl oss med hjälp av telefonen när det borde vara avlastning då för att få tid med andra kontakter? Jag vet inte. Ja, så länge som den här mandatperioden varar, om du nu får sitta hela perioden ut, så går det att nå dig även om du inte har mobiltelefon. Och sen, om du inte ska fortsätta i politiken, så kommer du njuta av lyxen att inte kunna bli nådd. Ja, det är rätt skönt ibland. Tack så mycket för att du var med i Kvällsöppet. Det finns andra som resonerar på helt andra sätt. Vi ska prata med en kvinna här som har fyra stycken mobiltelefoner. Fast hon har noga poängterat för mig att du bara använder två stycken. Du heter Elisabeth Olander. Varför har du så många telefoner? Vad ska det vara bra för? Ja, det kan man fråga sig. För att återknyta till det du sa förut. Jag har dem för att kunna bestämma tid för de här mötena som är så viktiga. Ja. Varför är mötena så viktiga? Med människor? Ja. Ja. Finns ju massor med skäl till det. Kan du inte bestämma det ändå? Måste det vara just mobiltelefonen? Jo, det kan jag göra naturligtvis. Men jag kan göra det vid tillfällen som jag inte kunde gjort det annars. Jag kan göra det i bilen. Jag kan göra det vid tillfällen som jag ändå inte gör någonting annat. Jag reser mycket, sitter i bilen i 3-4 timmar ibland. Och då är det oerhört praktiskt för att använda det ordet. Mm. Du sitter mycket i bilen, så håller bilen på att bli din arbetsplats då? Ja, delvis. Är det bra? Ja. Vad är det som händer för någonting? Det handlar lite grann om att man, om man känner sig jagad, det handlar lite grann om ett medvetet val också. Jag tror att har du inte funderat igenom vad är det jag gör och varför jag gör eller inte gör någonting, då kan man bli stressad utav oerhört mycket. Men jag tror det handlar om att har man tänkt till lite grann så jag kan stänga av min telefon. Hur skulle ditt liv se ut om du inte hade mobiltelefon då?
Nu, det var en lång tystnad faktiskt. Ja, men det är otänkligt också. Sådär. Jo, det skulle se lite annorlunda ut. Jag kanske skulle prata telefon när jag kom hem istället för att prata på telefon på kontoret. Istället för att göra det i bilen. Sen är det en massa andra saker, men det är inte så att man behöver prata i den heller. Utan jag har en sån telefon som ringer upp mig själv. Så jag kan bara ta emot meddelande och så kan jag tala in nytt meddelande. Så jag behöver inte hålla på och prata med folk hela tiden heller. Du som använder mobiltelefon så mycket, har du lagt märke till det här fenomenet att det blir väldigt varmt om man sitter länge i den? Det är de här mikrovågorna som gör att hjärnan kokar efter ett tag. Jag använder det inte så. Nej. Jag pratar inte så länge utan jag bestämmer tid och jag gör de här sakerna och så gör det ganska fort då. Mm. Det finns ju forskare som hävdar att det faktiskt är farligt att sitta i dem. Har du funderat på det någon gång? Ja, jag tycker att det är bra att man funderar på det. Jag tycker det är bra att dra sig och säga sånt. För jag tror med alla saker som är nya, även om inte det här är nytt. Och jag tror att det är oerhört viktigt att man inte okritiskt använder saker och ting. Men är det inte bara skapat behov då? Ja, det är en filosofisk debatt. Ja, och den har vi haft. Vi pratar om bil och elektricitet och lite annat också. Toaletter och sådär. Ja. Ja, mina toalettbehov är inte skapade kan jag säga. Jag menar vattenklosett. Ja, du menar själva vattenklosett. Det gick ju bra innan också. Ja, förstår. Tack så mycket för att du var med här. Det finns kanske ytterligare aspekter på det här med mobiltelefoni. Somliga tycker att de är en sanitär olägenhet helt enkelt. Att de stör ljudmiljön. Staffan Mossenmark, välkommen hit. Tack. Du är inte så förtjust i mobiltelefoner som företeelse. Men du är kompositör. Ja. Och du kan använda dem på ett sätt som dig behagar. Ja, man behöver ju inte ringa i dem. Nej, det var så att när ni bad mig skriva någonting för mobiltelefon så stämde det väl i linje med sånt som jag arbetat med förut. Och sådana ljud som vi har i närmiljön. Mm. Glassbilar och freestyle-apparater och sånt där. Och det är sånt som du använder dig av för att skapa musik alltså? Ja, sånt som jag retar mig på. Jag har försökt att vända till något positivt istället då, och fokusera på något vis. Vad alltså har du emot glassbilar? Ja, det är ganska mycket. Ja, det är väl inte själva glassen så att säga. Men det, alltså att bilar eller uttaget där reklam får ta sig igenom väggar och betong. Liksom. Vi kan inte stoppa det på något vis va? Postlådan, den kan vi spika igen och vi kan liksom gömma oss. Men de här glassbilarna, de tar sig ju igenom allt va. Mm. Vi kan ju liksom sitta i en bunker och så får vi höra den här himla melodin. Och vad händer den dag när dammsugarförsäljaren och blöjförsäljaren, alla ska ha sina melodier. Så var går gränsen någonstans och så vidare va. Mm. Så det finns liksom, någonstans måste vi sätta ett stopp också. Vi har ju en egen värld av tystnad tycker man att man borde få ha, men det finns inte va. Och den nedsmutsningen av ljud som vi har omkring oss. Men alltså en tonsättare som sitter här och tycker att det ska vara tyst? Ja, tystnad är ju förutsättningen för ljud va. Ja. Och har vi inte tystnad utan bara ständigt matas med mer och mer melodier. Om det är, vi har glömt att stänga dörren på bilen eller om det är tv-spel eller vad det än är. Allting låter ständigt och jämt va. Mm. Och ju mer vi fylls av, vad är det då som ska liksom säga att vad går nivån? Allting måste höjas hela tiden för att vi ska då stimuleras eller märka av det. Det som vi kallar för musik. All right. Du har redan sagt det själv, men vi har alltså bett dig att komponera ett litet musikaliskt verk för mobiltelefoner. Och vi har alltså här i publiken, det är de svartklädda herrarna och damerna här bakom mig som är utrustade med inte mindre än 11 mobiltelefoner och en leksakstelefon. Ja, 10 och en. Och verket är komponerat utav dig, Staffan Mossenmark, och Staffan Mossenmark ska jag säga, så att det låter riktigt. Ja, jag tycker. Och heter Fån. Varsågoda.
Ja, vad säger de om uruppförandet? Artiga applåder, säger jag. Ja. Problemet är att här inne hör man inte vad det låter, det hör man bara på tv. Så ja. Att det blir lite konstig balans här. Nej, det blir jättebra. De här så kvittenstonerna här, det tycker jag att alla män och kvinnor på tågen kan sitta och musicera istället för att telefon nu. Där nämner du någonting som vi ska ta upp härnäst. Tack så hemskt mycket för detta uruppförande. Jag undrar om inte jag är glad att jag satt här i studion ändå och inte satt vid tv och lyssnade på det. Jag vet faktiskt, jag ska kolla sen efteråt. Ska du få en recension utav mig? Jag säger ingenting nu. Men Lars Hässlind är författare och debattör och har i arga ordalag pläderat för att ljudmiljön just på våra tåg måste bli bättre när det gäller mobiltelefoner. Hej Lars, du är med oss i Stockholm. Ja, hej. Ja, vad är det du vill? Jo, alltså jag har blivit uppriktigt förbannad över den självsvåldighet som industrin använder att inta det offentliga rummet. Jag har i höst ägnat mig åt att åka en hel del första klass beroende på att jag trodde att det var en bra plats att kunna sitta och tänka och skriva på. I och med att man ska föreläsa och samtidigt skriva så är det en bra miljö och alltid varit det tidigare. Nu visade det sig att det har blivit en veritabel telefonkiosk i dessa första klass kupéer. Är man tillsammans med 20 stycken man där så finns det två typer av telefonörer. Alla dessa 20, det är cirka en 15 av första klass resenärerna har en sån här juppinalle. Och de ringer sammanlagt ungefär en 3-4-5 samtal på en Stockholmsresa vardera va. Och det gör att när man talar i en sån där telefon så skriker man också. Tåget har ju en viss volym, det går mot rälsen. Och man skriker och säger, hallå, hallå, jag ringer från tåget. Och sedan så har jag då upptäckt att det finns två typer av karaktärer, två människor som ringer, människotyper. Den ena typen, det är den som ringer för att alla i kupén ska höra hur duktig affärsmannen är. Och telefonen är så, det är samtalet är alltså inte ämnat åt kontoret där han ringer utan mera för att vi andra som medpassagerare ska höra vilken duktig försäljare han är. Sen har vi den andra typen som är rent korkhuvud som ringer från till i den här kupén. Det är sådana affärsmän som sitter och talar affärshemligheter rätt ut i rummet. Sålunda har jag i höst hört att ABB har förlorat en stor turbinorder i Finland. Och att Ines Olsson i Malmö inte får något socialbidrag för att hon har 5 000 på banken. Att Vasa Försäkringar har en stor en upphandling med någon slags dataprogram med flera olika konkurrenter om den där datan. Ja, men det låter väl jättespännande. Det kan väl du skriva många böcker om. Jag menar alltså att jag tycker det är jätteroligt va. Men bara jag slipper höra det. Sen har jag hört en hel del äktenskapsgräl och sånt där också va. Och det kommer liksom för nära in på mig. Jag tycker våra förfäder var ganska okej. De uppfann telefonkiosken och det fanns en mening med den där. Va? Telefonkiosken var till för att dels skulle telefonören vara avskild och dels skulle omgivningen förskonas. Va? Mm. Nu är det så att det här fabriksgjorda inventarierna har intagit det offentliga rummet med fullständig självklarhet. Skäl de mitt rum från mig. Ungefär som tobaksrökare skäl miljön. Och den här ljudmiljön måste alltså börja räknas som samma sanitära olägenheter som och dessa forskare, dessa industrier måste ha ett ansvar gentemot allmänheten när det gäller också ljudrummet. Okej okay, Lars, nu pläderar du för någon sorts telefonkupéer på tågen eller? Ja, självklart. Låt dem ta, är det nu så att tåget vill driva det här som en affärsidé, ring från tåget, så packa in dem ungefär som i rökkupéer, låt dem sitta där och ringa ihop med de som vill umgås med det där. Ja. Och du tänker aldrig sitta där inne? Nej, jag tycker inte det. Då går jag, tågen har telefonautomater vi kan gå till och ringa till alltså. Ja, om vi måste ringa därifrån. Staffan Mossenmark nickar instämmande. Tack så mycket Lars. Du känner igen den här bilden och håller med om att det kunde vara bra med en utrensning. Absolut. Vi måste värna om våran tystnad. Jag tycker det börjar likna hets mot folkgrupp. Det är ju ändå rätt många som har de här mobiltelefonerna. Ja, det är inte bara mobiltelefoner. Det är så mycket andra ljud också. Nej. Allt tillsammans. Det är mycket andra ljud också. Alldeles för mycket. Jag hörde också en del instämmande hummanden ifrån publiken här. Är det för mycket mobiltelefoni i offentliga miljöer? Någon? Här, du nickar här borta. Kan vi få en bild på dig? Vad tycker du om det här? Jag tycker det används lite för mycket. Har du någon själv?
Ja. Jaha. Och hur mycket använder du den? Nej, jag brukar stänga av den om jag går ner i matsalen och äter och sådana saker. Då stänger jag av den. Tack, en synpunkt från publiken. Kanske finns det synpunkter på det här från tv-publiken också. Som ni vet så har vi en insändartelefon här i Kvällsöppet som ni kan ringa till. Och telefonnumret är 031 837 222. Alltså 031 837 222. Där får ni säga vad ni tycker om det vi har debatterat idag eller vad ni tycker att vi ska debattera om imorgon. Här får ni några debattörer från förra veckan. Jag äter själv regelbundet antidepressiv medicin och utan min medicin så hade jag inte levt idag. Och de som inte har haft panikångest, de vet inte vad det handlar om. Bort med alla legala narkotikamedel. Motionera istället ut i naturen, då får du bra nerver. Det rätta receptet är mer mänsklighet, mindre mediciner. Vårt sista huvudämne här i Kvällsöppet, ja, det där handlade om förra veckan då vi diskuterade Prozac och andra antidepressiva medel. Men vårt sista ämne handlar om en kulturdebatt som rasar på Parnassen för närvarande. Jag vet inte om ni har läst kvällstidningarna och en del andra tidningar den senaste tiden. Bland annat har varit ganska många inlägg i Aftonbladet och alla inläggen handlar om Disneys senaste epos Lejonkungen. Som av en del debattörer beskylls för att vara antidemokratisk, kanske rent av rasistisk. Andra debattörer, som till exempel framstående Kai Glans som skrev i en stor morgontidning, menar att det här är en fantastisk saga för unga män som behöver upptäcka ett gammalt manlighetsideal. Har ni följt debatten? Om inte så kan jag berätta om en sak. Min lille pojk, han hade lite svårt att sova i natt och klockan 3 i morse frågade jag honom om han hade mardrömmar. Jo, svarade han var rädd för att hyenorna var elaka mot Lejonkungen. Och jag kände mig lite skamsen måste jag säga, för jag tyckte nog att filmen ändå var i hemskaste laget för min lille Parvel. Han är bara 3,5. Det blev tyst en stund. Pappa, sa han sen, anser du att den ideologiska idealisering som görs i filmen av antidemokratiska grundidéer såsom varande naturgivna och därmed försedda med positiva konnotationer därför är utomordentligt suspekt och desto mer skrämmande när hyllningskörerna från såväl publik som kritik inte tycks uppmärksamma problemet med filmens egenartade politiska slutsatser bakom de rörliga bildernas charmerande bländverk? Ja, pappa var svarslös. Då reser sig Victoria 1,5 år i spjälsängen och säger: min slutsats är uppenbar, Gustav. Du tvingar på hjältesagan din egen politiska tolkning. Hade du gjort dig möda att se filmen utifrån dess förutsättningar och inte dina egna politiska fördomar skulle du ha upptäckt något annat. En storslagen och slösande vacker hjältesaga där en ung man med hjälp av sina vänner och en vis gammal man lyckas övervinna sina inre demoner och sin egen rädsla för att bli vuxen. Söker du, Gustav, en politisk allegori och inte ett slagträ för dina egna politiska villfarelser går det för all del också att hitta påståendet att ett maktskifte som sker genom förräderi och våld förmodligen kommer att resultera i katastrof. Och du, Gustav, jag ser inget fel i någondera. Aja, baja, barn små, säger pappa nu. Aldrig mer läsa kvällstidningarnas kultursidor utan att fråga om lov. Nu får vi prata om kiss och bajs en stund så att jag hänger med. Allra sist i Kvällsöppet om minkdebatten. Det svenska försvaret tar nu konsekvenserna och kommer i fortsättningen att bekämpa alla främmande undervattensföremål i svenska farvatten med skunkbomber. Och förresten, så här ser Carl Bildt ut genom ett periskop. Kvällsöppet. Kvällsöppet imorgon igen. Nu Rapport. Sivert 22:10 imorgon kväll.